Så här gick det till. För grymt länge sedan skickade kejsar Augustus ett bud, typ mig, att hela världen skulle räknas för att betala skatt till honom. Hela världen är allt som snubbarna som skrev det testamentet som kom på, det vill säga romarriket. Det var första gången som det gjordes, och i Syrien fixades det av ståthållare, av Augustus ståthållare, a.k.a. Augustus Bitch, Syrinius. Alla drog och anmälde sig vid närmaste stad. Josef drog från Nazaret till Betlehem, för att David var hans homie, och Betlehem var Davids stad. Han gick för att skriva in sig med sin brud Maria, som någon hade gjort hos männen. När det var i Betlehem så gick vattnet, och Maria födde en unge och la honom i en matskål i en lada. Inlindad i typ strumpor, eftersom Betlehems enda värdshus av någon anledning fullproppat. I väntan att hela Syrien skulle skriva sig. Fårkillarna i närheten var vakna den natten och vaktade fåren. Eventuellt har Betlehem aldrig fört honom så fullt av människor som var långt hemifrån kungen. Sen såg en bevingad agent från The Boss bredvid dem. Ett enormt ljus strålade omkring dem och det var skrajat till döds. Agenten sa till dem: pissa inte på er. Jag har goda nyheter åt hela er sort. För i Davids stad har det fötts en big savior som heter Jesus och är bossens son. Ert tecken är att ni ska finna en unge som inte kan prata, inledde typ strumpor som ligger i en matskål. För att visa sin makt uppstod plötsligt en himmelsk armé som hedrade The Boss. Som hedrade The Boss och sa: är åt en jätte. Åt den jättehöga bossen. Vi garanterar fred åt alla människor som vill honom väl. När de himmelska soldaterna hade försvunnit så får killarna till varandra: let's go to Betlehem för att kolla om det är sant som bossen sa. Och snubbarna gick fort som fan och hittade Maria och Josef och den otalande ungen som låg i en matskål.